Ja, det ser jag fram emot. Ja, det blir ju inte så många dagar. Men det är ju fint att vara tillsammans. Vi får utnyttja det bra. Ja, detsamma. Tack för att du ringde. Det var min söta, rara pojke. Han ringer mig nästan varje dag. Min lille bamsing. Jag tror att Dennis var lite svartsjuk på dig. Jag fick ju ha den, för jag var ju ute och reste. Jag kunde ju inte ha med den ute och resa. När jag var ute och resa. Så hade han ju den. Och det tänkte jag, det måste kännas som att jag är lite närmare när han har min bamse, va? Du är trogen och gammal, som jag. Jag ser ju överhuvudtaget inte vad jag gör. Det är helt på... Jag gissar bara så här ungefär. Min andra öga är nästan sämre nu än som först blev sjukt. Så. Är det acceptabelt? Så. Det ser man har en sån bra son. Ja. Hålla i handen ibland. Ja. Jag tror hon att ringa till mig. Det är jag så glad för. Det är så många föräldrar som har det så svårt med sina barn att de inte bryr sig om dem längre och sådär. Jag måste säga att jag längtar väldigt efter efter min familj, alltså det måste jag säga, det gör jag. Jo. Det gör jag, men det är svårt. Ja, du flyttade ju ner hit själv. Ja, det var ju själv. Det var ju för att jag älskar ju grönska och jag älskar bo. Det var ju ett val. Det var ju min, ja, och så tänkte jag då att det är inte alltid så lyckat att unga har sina föräldrar i nära, som blandar sig i allting. Det ser man ibland, familjer som splittras genom att vara för nära varandra och bli osams. Det är ju nästan värre, ha? Ja. Nej, det är ingen lust att prata om. Nej, det ska vi inte prata om. Nej. Kunde inte handla på något annat sätt, säger hon ju, men det kunde hon visst ha gjort. Hon hade inte behövt stoppa in mig på ett barnhem och åka till Sverige och uppträda som jazzartist. Hon kunde fortsätta jobba i Köpenhamn med det hon hade.
Men jag var mindre viktig än hennes jobb som jazzsångerska. Och jag vet inte, jag är inte den som har lust att hjälpa henne med det. Med tiden, ju äldre jag blev liksom, och ju mer jag kände liksom, vilket... Det blev ju det att man var väldigt mycket borta hemifrån, och det var ju inte så bra för min son. Det är svårt att ta beslut om sådana saker. Och jag har ju tänkt flera gånger på att hoppa av det. Och så, jag gjorde ju det då när jag liksom tyckte att, men då var han ju vuxen redan. Så då var det ju inte samma hjälp att ha sin mamma i närheten, va? Och det är väldigt, väldigt ledsen för. Jag tittar så sorgsen över det, all den tid vi har förlorat tillsammans. Stövel. Den här har jeg ingenting. Var det 3 stykker, ikke? Nej, 4. Er der 4? Mm. Det har været min, når jeg var baby. Mm. Det havde jeg glemt, at jeg havde klaret den. Hvad er det her for noget? Det ser ud til at være mit tøj. Dannes blomstrede. Jeg kan ikke se, hvad det er. Nej, jeg kan ikke læse, men det er i hvert fald mine gamle ting. Ja, det var den, du rejste til, med mig til Danmark. Just det. Jeg har svært. Ja. Ja, det skulle vara underbart om man kunde lösa för alla de banden som liksom stramar så mycket. När det någon gång har kommit på tal av någon orsak, så har jag liksom sagt att jag kunde inte göra annars än att kämpa. När jag fick kämpa ensam alltså. Jag hade mina föräldrar, men jag var för stolt för att ta emot att jag skulle ha hjälp hela tiden av dem, va? Jag tänkte, nej, har jag gift mig med en fel person som inte alls var bra för varken mig eller barnet, då ska jag också försöka reda ut det, va? Men så det är fullt i världen, ja. Det här tror jag har med. Og det er om skilsmæssen, tror jeg, min far. Ja, det må jeg hellere beholde. Det er med skil. Ja, det er nok bedst, hvis han pludselig dykker op igen. Ja. Okay. Var han nok ikke? Nej. Så dygtig var han ikke. Det er sgu heller ikke med. Og jeg skulle have gjort det her, så havde det taget en hel dag. Vilken lycka att det är Dennis precis var här. Den ska också med det och... Sådan! Ska vi röja det? Alltså, gör det så skriver det som är ut. Ändlig. Ja, ändlig något till att röja. Alltså det enda jag ville säga, det var att jag skulle gärna kunna
drömma om att åka och besöka Dennis och familjen i Stockholm. Så här, helt plötsligt, va? Det är det enda jag riktigt kan längta efter, va?